stoppar mig. Alltså, nu kommer det liksom bli direkt igen. Det kommer bli allsång igen på Liseberg. Och de får fantastiska artister. Och hur vi gör, det vet jag inte riktigt om det blir publik eller inte. Men vi gör så här. Vi ska smygstarta redan nu. Så nu ska alla få sjunga. Okej, är ni med då? Okej. Vi sätter färg på Liseberg med sång och musik och äkta glädje. Är ni med då? Vi sätter färg på Liseberg. Åh, jävlar, tappar brillan, vet du.